Peter, ja. Kan du känna dig lite oseriös ibland? Nej. Hur då? Nej, men att du alltid bara håller på och larvar, att du klär ut och att du har en peruk på dig och gör sketcher, att du aldrig gör någonting som är på riktigt. Nej, så är det väl inte. Men vadå, det är väl inte uteslutet? Man kan ju vara både rolig och seriös. Ja, men det är ju det jag är orolig för. Hur ska jag få folk att ta mig på allvar? Att jobba med tv är inte lätt. Du måste underhålla, men också kunna vara seriös. Jag tyckte också det var svårt att jobba med TV. Men jag har ett sätt. Lyssna och kolla. Du behöver inte vara nervös. Du måste vara Bengt. Vilken Bengt? Bengt Magnusson, det är så jag tänkt. Bengt Magnusson. Och du måste ha skägg. Skägg Magnusson. Och så rösten sänkt som Bengt Magnusson. Då kommer folk att lyssna på dig. Ta ditt ord på allvar. Inte prata mer än vad tänkt. Om du bara vågar vara. Men tänk om allt blir fel. Tänk om det blir för svårt. Om jag inte fixar grejen, så kommer jag att falla hårt. Tänk om jag snubblar, Bengt Magnusson. Om jag säger fel, Bengt Magnusson. Men jag har inget skägg, skägg Magnusson. Och så rösten sänkt som Bengt Magnusson. Nu kommer folk att lyssna på mig. Ta ditt ord på allvar. Inte prata mer än vad tänkt. Om vi bara vågar vara Bengt. Han är klok som Luk, spirituell som Timmel, full i fan som Gunde Svan, med en släng av Peppe Häng. Snäll men ändå hård, som en mix av Rolf Borseryd och Josefin Crafoord. Mannen Bengt, myten Bengt, rösten Bengt, skägget Bengt, Bengt. Då kommer folk att lyssna på.